Han valde att komma tillbaka till stand-up-världen och han valde vårat program Stockholm Live. Han är 100% energi. Vi är glada att få presentera Jonas Gardell! Jag måste bara berätta, Mark. Ni vet Mark. Ni vet Mark. Hejsan allesammans. Och min moster och min faster och min moster och faster. Alltså, Mark kom hem från en kändisfest häromdagen. Så här, jätteglad så här. Och Jonas. Jag träffade den här jättetrevliga kvinnliga svenska simmerskan. Therese Alzheimer. Bögar och sport. Snuffar den här för det. Nej, det är inte sant. Han är väldigt söt. Vi har varit uppe i 20 år nu. 20 år, inte det mycket. Applådera. Jag förstår. Det var en applåd av tröst. Stor ut. Författar vi har stått ut med i 20 år. I 20 år har jag stått ut med den mannen i 20 år. Fattar i 20 jävla år. Stig upp varenda morgon och äta frukost tillsammans med man som sitter. Jag är mumintroll, Tycker ni om djur? Alltså, jag tycker jättemycket om djur, fast jag tycker inte om stora, svarta, okopplade kamphundar. Men det är stora, svarta, okopplade kamphundar som liksom ofelbart kastar sig över den och liksom hugger efter ens strupe med fradgan sprutande något vansinnigt i blicken. Och medan den gör det, medan den som begraver tänderna i ens hals med fradgan sprutande, så står alltid hundägaren bredvid och ropar så här: han vill bara hälsa. Alltså, har vi några hundägare här ikväll? Upp en hand. Har vi några hundägare? Du hundägare. Du behöver inte vara rädd. Jag vill bara hälsa. Tänk om jag inte vill hälsa på din hund. Tänk om jag bara vill överleva. Inte vad jag lär göra det i alla fall. Alltså, det är för mig. Vi har varenda ärftlig sjukdom som överhuvudtaget finns i vår familj. Det är sant. Vi har varenda ärftlig sjukdom som överhuvudtaget finns. Alltså, min syster var på hälsokoll. Och doktorn sa till henne: du har så dåliga anlag så du kan lika bra cykla utan hjälm. Och med mina dåliga anlag, alltså vi får inte vara hypokondriker. Och jag är hypokondriker, jag är superhypokondriker. Och det, jag känner mig inte, hör ni att jag är lite dålig i halsen, hör ni? Jag känner mig inte riktigt bra i halsen, inte riktigt. Vad ska jag säga, ser du någonting? Titta, titta, ser du? Ser du någonting? Ser du någonting? Ja. Hittar du någonting där nere så tillhör det Mark. Men lilla hjärtat, vad du ångrar att du sitter här. Ja, du är så ung, herregud. Hur gammal är du, hjärtat? Du är 17 år. Det tycker jag är så rart. Alltså, förlåt, när man går på gym. Jag vet inte hur många, alltså, man går på gym. Man är så ful när man går på gym. Vad ser du som skit när man går på gymmet? Och så någon sadistisk psykopat som hittar på så här: ha! Vi sätter speglar framför varje maskin! Och så när man håller på som bäst och är som fula skolater förbindar sig, jävla 17-åring. Och såhär, jag är bara 17 år. Och till dig har bara en sak att säga. Att av 17 går över. Vad var det någonstans? Du ser så skräckslagen ut, hjärta. Du kan slappna av, jag ska inte på dig. Du är inte utvald, du är inte toffer, okej? Du behöver inte vara rädd. Jag ville bara hälsa. Jag har helt kommit av mig för jag började improvisera. Jag måste se vad det är någonstans. Jo, för jag är hypokondriker, just det. Jag är så hypokondrisk. Alltså, jag kan tänka, jag har snuvar när jag är förkyld. Jag måste tänka näs-AIDS. Och alla
Men det är sant. Hade jag suttit lika länge från de här hårda stolarna som ni sitter, jag skulle inte tänkt, åh fy fan, vilken träsmak jag har. Jag skulle tänkt, stjärtcancer. Jag är sån. Oh, vad långsamt du förstår, jag tackar dig. Vilket skämt du har börjat att förstå nu? De vänner jag har som på riktigt har drabbats av AIDS och cancer, och de är några stycken, de är också tappra. Jag tänker vägra vara tapper. Jag kommer ligga på sjukhus och ropa, jag är kändis i morfin. Jag sympatiserar med den födande kvinnan. Så när det började göra ont, fick panik och skrek, rädda mig och skit i ungen. Och när hennes mesiga pojkvän skulle hålla henne i västern, jag hatar dig, jag hatar dig, jag hatar dig. Sån kommer jag också att vara. Och jag tycker också att vi svenskar, alltså, vi släpper inte fram vår vrede. Vi måste släppa fram vår vrede mycket mer. Vi sitter och tar emot massa skit hela tiden, fast för vi ser inte emot. Men också som publik på teatern, eller hur? Vi ser inte emot, eller hur? Vi ser inte emot, eller hur? Nej, nej, nej. Vi sitter och tar emot massa skit, fast man bara vill skrika. Det är som på teatern Dramaten. Härom året så satte de upp föreställningen Mästaren och Margarita, där Margareta Byström skulle spela Margarita. Och i en scen så skulle Margarita föreställa naken flygande på en kvast. Det hade de löst så att Margareta Byström iförd hudfärgad kroppsstrumpa sprang runt, runt på stora scen och ropade, jag flyger, jag flyger. Då vill man ta med fan ställen och ropa, nej Margareta, det gör du inte. Ringer runt runt på stora scenen i kroppstrumpa! Men det gjorde du inte, man satt ju såhär, åh bravo Margareta, bravo! Du flyger! Och jag blir så arg! Alltså det är som, jag måste dricka vatten. Det är så här nya borgerliga regeringen. Det nya, alltså så fort de överhuvudtaget kom till makten, alliansen, fick de såhär regeringsfnatt, eller hur? Det var såhär, vi fick makten! För att säga, om någon dristar sig till att klaga så har man det var verkligen så himla bra att sänka och alltså, vi vann faktiskt valet. Vi vann valet, vi gör vad vi vill, för vi har mandat. Om en a-kassa, ja, herregud, folk lever ju under existens. Men du. Bara för att du sa så. Bara för att du sa så, så sänk a-kassa lite till. Vi vann faktiskt valet, vi gör vad vi vill, vi har mandat. Och nu ska jag vara jättebra det. Vi avskaffar miljön. Ja, det gör vi, jag hatar miljön. Vi ska bara in med bilar och bort med bussar. Det ska kosta 100 spänn och en buss i Stockholm. För jag vann valet, jag gör vad jag vill, jag har mandat. Och vänta, det är museum. Det är gratis museum i Stockholm, gratis. Det får inte vara gratis, det måste kosta pengar, pengar. Det kostar 1 miljon spänn att gå in på museum, vilken är det? För jag vann valet, jag gör vad jag vill, jag har mandat. Det är så här, Fredrik Reinfeldt före valet så här, ja, vi är de nya moderaterna, vi tror på en inkluderande och omfattande ledarstil där vi lyssnar till alla och är lyhörda. Fredrik Reinfeldt efter valet, vi vann valet, vi har mandat. Vi har mandat. Du ska slicka mina fötter, hör du, för jag har mandat då. Min fru vann valet också. Du ska slicka Filippas fötter, hör du det? Du ska... Det bästa när man gör det här numret är att man ser en hel publik som sitter så här. Vad håller han på? Och hur många tror att de kommer kunna sända det i tv? Du ska slicka Filippas fötter! Fet chans i helvete att den kommer med, men i alla fall. Ja, men det är klart, han har ju rätt alltså, för vi klagar inte så. Han har rätt, han har mandat, det är lika bra att slicka. Är det okej om det är om jag tar Filippa? Men, nu ska jag inte säga vad elak, jag är från en, jag ska alldeles, men vi borde släppa fram och vrede med, vi borde det. Så alltså, öva på det nu, släpp fram det, kom igen. Åh, jag är så arg! Får höra nu. Gud, så pinsamt. Åh, en liten flicka försökte låta arg. Jag sa något lite ilska fram nu, kom igen! Kom igen! Okej, allesammans efter mig. Vi är arga, inte snälla!